Hej allesammans, nu är jag tillbaka i mitt rum på min vanliga plats igen. I min förra video som ni såg så var jag med min kusin, eller mina två kusiner, två av mina kusiner. Och då var vi hemma hos min mormor. Men nu är jag hemma igen och tänkte spela in en video. Och när ni ser den här sitter jag på tåget till Stockholm. Woohoo! Men jag är till Stockholm och jag vet att jag sa i min packningsvideo till Stockholm att jag skulle dit i tisdags. Men så blev det inte. För att, Niklas blev sjuk. Men nu slutar vi prata om det. Idag så tänkte jag köra The Crush Tag. För att det var en tjej på Snapchat som skrev till mig och undrade om jag kunde göra en sån. För hon vill inte kommentera på YouTube. Och jag fattar det helt om ni inte vill göra det. Så om ni vill säga någonting, om ni har några frågor eller vad som helst och ni inte vill skriva här, så får ni jättegärna adda mig på Snapchat som alltid står här och i beskrivningen. Jag älskar att skriva mer och ha kontakt med er. Men i alla fall, idag så tänkte jag köra crush tag och jag vet, jag är lite efter med det. Det var inte jättelänge sedan jag trendade här på YouTube, men jag är ändå lite efter. Första frågan, vad är en crush för dig? Det behöver inte vara något seriöst för mig, utan det kan vara en snygg kille. Alltså för mig är det kille, för det kan vara tjej eller kille eller både och. Men för mig är det kille, så jag kommer se kille nu. Så tänk inte illa upp över något. Men det kan vara en snygg kille som jag blir inte intresserad av. Det kan vara en kille som verkar intressant. Alltså någon som man vill känna bättre och ha kontakt med och verkar liksom lite spännande typ. Att den personen verkar intressant helt enkelt. Det är en crush för mig. Hur känns det att ha en crush? För mig känns det inte bra samtidigt som det känns jättebra. Den känslan är jag inte så van med. Och när man har det så kan det vara jobbigt. Även om jag älskar den känslan så är det väldigt ovant. Berätta om din första crush. Och på dagis antar jag att det var. Det var en kille, en av mina killkompisar idag faktiskt. Som jag, alltså jag påstod ju att jag var kär i honom då. Men jag vet inte riktigt om det var en crush. Men han fick inte reda på det förrän typ vi berättade han, så ja. Här är faktiskt Gustav, så hej Gustav, hon ser det här. Okej, kan man ha flera crushes samtidigt? Absolut kan man det. Så efter min förklaring i början så borde ni förstå att man kan tycka fler är snygga och verkar intressanta. Så absolut, flera crushes, det är bra. Vad är det pinsammaste som har hänt dig med en crush? Jag hade en grå t-shirt. Måste jag säga något mer? När blir en crush till riktig kärlek? Men alltså enligt mig är det typ så här när den andra personen börjar intressera dig för dig. Det behöver inte göra till en riktig kärlek bara för att den gillar dig eller har en crush på dig. Utan när man börjar skapa liksom ett kärleksband eller en kärleksrelation. Så då tycker jag att det blir över till en riktig kärlek. Har du en crush just nu? Ja, det skulle man kunna säga. Igår skulle jag bara, ja, men jag vet. Crushes går liksom upp och ner hela tiden, men jag skulle nog säga det. Ja. Beskriv din crush. Ja, inte säga för mycket. Men han är riktigt jävla snygg i varje fall. Och verkar väldigt, väldigt snäll. Okej, vet dina kompisar om din crush? Och vissa gör, vissa inte. Men jag brukar inte riktigt hålla inne på det, utan jag tycker om att prata om sånt. I varje fall med mina närmaste tjejkompisar. Så vi brukar snacka om killar. Och nu cyklar mina killkompisar förbi här. Oh ja, det är en crush om att du har en crush på den. Och antagligen så ja. Om den inte visste det innan så vet den det nu. Ja, hej hej. Oh, pinsamt. Alltså, crush vet jag inte. Han är snygg. Om du fick resa vart som helst i världen med din crush, vart skulle du åka? Jag vet. Ja, om vi bara utesluter den där crushen som jag har. För alltså, det är jättepinsamt att bara tänka på den. Om vi bortser från det så vet jag faktiskt inte vart jag skulle vilja åka. Jag är inte jätteromantisk av mig, så något roligt ställe. Jag vet inte riktigt. Vilken film vill jag titta på med din crush? Alltså att kolla på film med sin crush slutar man nästan aldrig med att kolla på film med sin crush. Eller? Jag har inga sådana erfarenheter, men ja. Vilken låt får du att tänka på din crush? Och det är, just det, fan vad bra, jag hade helt glömt bort, men fan vad bra, av Jakob Karlberg. Vem är din YouTube-crush? Det är Casper Lee. Och annars är det Sasha Rickardsson, bara för att hon är min favorit på YouTube, alltså, ja. Okej, vem är din Instagram-crush? Det är Peg Parnevik. Jag tycker att hennes feed och hennes bilder är så otroligt, otroligt fina. Och om ni bara går in på hennes feed, alltså jag kan bara, det är amazing. Den här lockiga tjejen i Parneviks familjen. Vem är din kändis-crush? Är jag jättekonstig som inte har en kändis-crush? För liksom alla har en kändis-crush. Okej, vem är din kompis-crush? Jag tror inte jag har någon. Eller?
Okej, sista frågan. Vilken Luca crush crushar du på just nu? Och det här var ju liksom en Luca crush tag egentligen. Alltså från början. Men jag crushar på Luca crush hallon. Men det var nog allt från den här videon. Glöm inte att följa mig på mina sociala medier och kolla in min blogg. Så hörs vi i nästa video. Hej då!